Jag ska bestämma grafiskt x-värdet där y är lika med noll. Och det här finns lite olika sätt att göra. Jag väljer graf här och trycker Execute. och så sätter jag in min funktion. Trycker shift vid window för att titta att mitt fönster verkar okej. Okay. Ja, jag vet ju inte egentligen hur den här rätlinjen ser ut så minus 10 till plus 10. Vi kör på det. Så trycker jag Execute och så väljer jag draw. Och så ser jag till min glädje att det här verkar vara en rät linje och jag har skärning med X-axel. För där jag har skärning med X-axel där är y-värdet 0. Så det finns flera sätt att få fram det här värdet på min räknaren. Det ena sättet är att trycka f5 för g-solv. Och så sen trycker jag f6 ett steg. Och så sen ska jag beräkna x-värdet så jag trycker f2. Och så får jag sätta in y-värdet 0 här. Och Då får jag att svar X är ungefär lika med 3,58. Sådär och så är jag glad och så fortsätter jag. Ett annat sätt när jag har tryckt draw här. Det är att jag väljer G-solv igen. Men väljer något som heter rot. för när man är i grafläget och trycker på den här rotknappen så undersöker man skärningar med x-axeln. Man söker lösningar till den här ekvationen som är alltså funktionen f av x lika med 0 Alltså när funktionens värde är lika med 0 För det är något som man ofta är ute efter. Så när jag trycker rot så söker jag lösningar till den här ekvationen. Så trycker jag bara på f1 och då behöver jag inte ens sätta in något y-värde utan då är det ju när jag skär x-axeln och y-värdet är ju noll där. Och Den här linjen skär x-axeln vid x-värdet 3,58 och då har jag fått fram samma svar. Så det finns som sagt flera metoder just när man ska undersöka x-värdet där y är lika med noll.